Vi tänker på det här som vanligt. Det här övningsområdet ska vi skjuta i idag. Och vi kommer fälla lys och skjuta arak. Det är alltså 15 km väster Vollrim. Cirka. Så här ska vi flyga. Det här är förutsättningarna. Det är 10 grader varmt. Kronhelge 1013. Molnbas 2500. Ingen vind. Och det är tidig skymning. Sikten är bra. Vi startar på Kallax bana 14. Och landar Kallax bana 14. Reservbas idag. Det är Vidsel Helge 29. Tid på målen. Då är jag här då. Det är... Och så har vi lite mission-tekniska saker som vi måste titta på. Det är alltså att vi har 0,72 på B4 när vi har laddat staven idag. För att vi får inte med farten på vissa kärre. Det är någon, förstår inte varför. Vi har provflugit lite grann. Men så stämmer inte till. Alltså, det kan vara att vi knackar både tid och lägger in farten på B4 idag. Där. Till höger har vi färdplanen. För alla grupper och den lilla bilden till vänster. Det är själva skjutområdena hur de ligger för respektive division. Vi kan återkomma till det. Det skulle vara någonting. Det är cirka 40 minuter i luften idag. För allihopa. Plus actiontid. 15-20 minuter per grupp. Och startordningen bör bli röd, blå, gul. Röd, blå, gul. Grön, grön. Jag tror inte vi fyller inte alla grupperna idag. Så att vi har alla bör vara på marken i 2140. Så att vi kan börja med debriefen idag. Och det innebär ju alltså att det kan finnas lite tid över mellan B6 och B7 och flyga upp bränslet på vägen tillbaka. Vi ser vad klockan blir. Men vi bör vara tillbaka. Var i ordersalen vid cirka 2040. Landat och bara i ordersalen 20. Så här ser det ut. Det här är en Stellans bild som är lånat på lite obestämd tid kanske. Så där. Men så här kommer det se ut över målet. Och så här ser flygplansgruppen ut med beväpning och bränsle. Och sen lysfällare då. Med 4 lysbomber och de andra kärnor ARAC och 105% bränsle. Med extra tanke. Så här ska vi göra. Det här är en lite förenklad bild på skedet. B4 längst ner till höger där. Den ligger cirka 60 km från målet. Och det här beskriver då när orderuppdelning kommer. Och den kommer på avstånd 40. Det är alltså när avståndsmätaren slår av. Växlar från mil till kilometer. Då har vi... 40 km kan vara bra att komma ihåg. Det har vi så vi tränat förut. Och då så säger alltså gruppchefen till exempel röd 1 uppdelning. Och då svänger verkansgruppen höger. Och lysfällaren lämnar gruppen, accelererar till Mach 09, Mach 088. För att gå och hålla på zon 1. Verkansgruppen svänger höger 45 grader. Och bankar 45 grader. Och håller Mach 0,72 ungefär är det programmerat för. Vid avståndet 30. Och där ska alltså verkansgruppen ligga långflank höger som ni ser på bilden. Det är alltså här, den här sträckan. När vi kommer till avstånd 30 från målet. Då svänger verkansgruppen tillbaka. Och det blir... man svänger upp så man har målet. Där. Jag tror ställande att det blir 30 graders vinkel eller något, va? Ja, man svänger med 30 grader. Men enklast är ju få. Mm. Och så kommer du kommer ut på 2022 någonstans mot målet. Du kommer. Efter svängen är jag. Ja, så gott om tid. Och då är gruppen i långflank höger och då förbereder man sig då för ett ARAC-anfall med vänsteringång. Så att vid avstånd 15 här, då är det ju en höger utsväng som vanligt. Och då tänder vi zonen.
Och sen vid avstånd 10 eller 8 här, då är det upptagning och rulla ner. Och då har jag alltså, under tiden så har lysfällan. Han har hunnit släppa sina bomber här. Så att när vi är ungefär strax innan upptaget eller i upptaget. Tittar man ner till vänster då så ligger lyserna där. Och sen bort mot B6 då, som är, den ligger idag över plats på Vidsel. Så att om lysfällaren bara släpper av och väntar in sin grupp mot Vidsel. Och det är fina banljus där också så att den syns tydligt. Men det här har funkat jättebra tidigare. Man tror att det är svårt att hitta sin grupp där, men min uppfattning är att, att det har gått mycket bättre än väntat alla gånger. I annat fall så är det här vi tränar idag. Så att, det finns utrymme för det. Men det är bara att man läser upp sitt avstånd mot B6, höjd och fart och avstånd. Så kan man hitta varandra. Nästa bild. Så här ska vi ställa in. Det är alltså vapeninställning för verkansgruppen då. 4 ARAC. Det ska vara lastat och klart. Men kolla det. Och 105% bränsle i samtliga kärle. Det blir cirka 80% i DCS. Och för verkansgruppen så ska vapenväljaren stå i attack. Och båda brytarna ska vara uppåt. Och vi skjuter i skede anfall. Och för lysfällaren så ska den vara i attack. Och lysbomb här. Den ska stå i läge rakt. Och även den fäller i anfall. Det här är en enklare förklaring till det jag sa nu. Vill ni att jag läser upp den eller har ni tagit del av den redan? Det är egentligen inga konstigheter. Men det är gruppchefen som leder gruppen. Rotechefen. 3 och 7 är beredda att leda gruppen om det skulle hända något med ettan. 4 och nummer 8 i divisionen. De är lysfällare. Och vi flyger grupperade flank vänster. Alternativt flank höger. 50-200 meter mellan flygplan. Men vi ska ha visuell kontakt med gruppen. Farthållning och taktiska procedurer då. Det är gruppstart, zon 2 eller zon 3. Startintervall 2 sekunder mellan rotarna. Och vi flyger i Mach 0,55 fram till B4. Vid B4 så accelererar vi till 0,7. 0,72 och flank vänster. På avstånd 40, som jag sa, från målet så kommer orden från gruppchefen uppdelning. Och då ligger vi på kanal 1 samtliga grupper. Så att vi hör, har koll på vart alla är. Flygplan 4 i gruppen. Lysfällaren lämnar gruppen. Axelrätt till marknad 9 mot M5. Och styr order från S-sit. Lysfällning på målet. Enligt den postade videon. Där Stellan hade gjort en video till där så jag. Verkansgruppen styr höger. 45 grader banka 45. Långflank höger. Vid avstånd 30. Flygplan 1 till flygplan 3 styr tillbaka mot mål och långflank höger avstånd 15 på att börja dykanfall med vänster ingång. Och vi har ambitionen av att ligga på SRS om det fungerar. Men om det blir tekniska problem så ligger även i Discord där så att ni kan kommunicera med varandra om det är någon som inte får igång sitt SRS. Så vid sändning mellan divisionerna och grupp. Där använder vi divisionens färg och taktiska nummer. Till exempel röd 8 till blå 5. Till exempel. Och efter kanalbyte så är blå 1 anmälan och så vidare. Eller gul 5 anmälan 6-7. Och sen så anmäler man in på kanal 1. Ja, det är inga konstigheter. Vid landning då så är det ju fel nummer som gäller då som man lämnar av till flygplatsen där. Till exempel Victor 42 med 4. Avsikt landa och avstånd. Så att vi vet var alla grupper är någonstans. Efter B7 in mot Galaxien. Jag tar frågor sen om det är någon som undrar något. Men gruppchefen sköter allt det här och tar hand om allt i gruppen. Så att det är inget att vara nervös för. Så här då så på era respektive förar
så har ni navpunkterna här och sen så har ni även måltiden här. Det kan vi gå igenom sen om någon skriver upp det. Så har ni era färdplaner också. Målen ser ut så här för samtliga grupper. Det är alltså skenmål i form av MI24-or. Det är alltså 3+3 mål. Det är alltså två grupper och så första gruppen skjuter på första här. Och andra gruppen på andra. Om det är så att man är full division. Det är ett sånt här ställe per division. Så. Då ska vi se. Frågor. Ska vi titta på anmälan då och måltiderna kanske? Så. Har vi fått ihop den? Ja, det är slott vi ska få in någonstans då. Vi är ju lite ojämna grupper där. Eller vi är ju jämna grupper just nu. Så jag vet inte om det är enklast att slott går i bröd 5 och hänger på. Röd 1 eller något sånt. Funkar det eller blir det konstigt? Ja, det funkar för mig. Då. Ja, för mig funkar det, men det är väl resten av gruppen. Det är bara så ni lyckas med formationerna där. Bara, för ni kan ju göra raketanfall i 4-grupp. Det gör vi ju hela tiden. Det är ju mer hur... Det är ju bara där att du ligger släpa lite på gruppen då, slott. Tills vi gör uppdelningen så kan du gå in som nummer 4 där. Efter ja, exakt. Eller strax innan Stellan lämnar. Ja, det blir jättebra. Så då får du samma måltid som oss där då. Är det någon annan som inte har en plats som är med? Det är det inte, va? Nej. Är det kanal 1 som gäller för samtliga? Ja. Mm. Och sen är det... gör just det. Bra. Jag tittar. Där, ja. Så Vidsel har ni ju där. Sexan är överplats på Vidsel för QF i knäblocket, så ni vet det. Och det finns ju även Jokkmokk här om det skulle hända någonting här uppe som ni kan nödlanda på då. Mm. Jag har en fråga om målet där, om du kan visa den bilden igen. Du menar den här nere? Den. Mm. Ja. Vilken, vem är gul och vem är röd här? Eller har vi en varsin sån? Ja, det här är varsin mål. Det här är för röd division. Ja, de sex punkterna är för röd. Ja, så det är här kör du. Ja, men då är jag med. Ja, ja. Ja, så gul där och blå där. Så att gul eller röd skjuter där som skjuter blå. Det är för att vi ska sprida lys men inte skjuter i andras lysa också. Mm. Skjuter första gruppen på bortre målen då, eller hur funkar det? Först. Ja, just det. Då, ni skjuter på första. Nu ska du vid gul, va? Ja, jag tänkte skjuter vi hit om eller skjuter vi bort dem? Ibland kan det ju bli att man skjuter hit om. Då blir det så mycket rök så att det täcker. Då ser inte bakomvarande mål ibland. Det var inte du och jag, Vinst, som var på ett sånt uppdrag för när vi inte såg målen för det ryckte så mycket. Men, ja, precis. Det blir ju så här att Scanfox skjuter ju på det första här. Och sen är det ju 2 minuter innan er andra grupp. Eventuellt en andra grupp kommer och skjuter här uppe. Så det ska inte skymma. Nej, vi har ingen annan grupp heller. Nej, och så kanske det är så små mål också så att det inte blir så mycket. Så att Skanfo skjuter där. Jeffsy där och Ponsam där då. Och sen tar det 2 minuter innan eventuellt nästa grupp kommer. Och då, ja, det är klart, det kan ju bara vara kvar. Men... Ni får nog skjuta där lysbomberna landar och det är ingen garanti att de landar där. Nej. Eller det kan det vara enkel,
Men vi är ju bara en gul grupp, så att det blir ju bara ett anfall. Det skulle till och med kunna vara så att man får flyga hem sin ammunition, ja. Om man inte har fått lyse. Men det är ganska bra mål. De syns ganska tydligt här. Så att, jag har lite tips här. Måltryck är målet är 987. Så man kan ju lägga in det redan innan man sticker iväg. Och sen trycka på standard. För att det är ju stort sett standardtryck på basen, va? Och slippa en skruva i luften. Fattar ni? Nej. Sen är det trygg vattenförening. röd ett har kortast tid för taxi, och det är 12 minuter, det klarar vi på ställarna lätt. Eller vad tror du? Ja, jag klarar det. Vill vi prata ihop oss i grupperna innan vi startar server och så, eller? Ja, det är alltid trevligt att prata med sina kamrater / kollegor. Peppa upp sig lite grann. Och sen så kan ju gruppchefen, eller jag kan, skulle du säga någon tid eller ska jag komma ner och kolla när ni är klara? Ja, kom ner till oss. Ja, då säger vi så. Ner i grupprummen, så. Tjena Lars. Nej, det är det nu inte. Blå ett. Hej då. Jaha, Silver, är du nervös? Ja, det är bra. Ja, det borde du. Utan dina lysen så träffar jag ingenting. Då ser jag ingenting. Nej. Nej. Det är skitenkelt. Jag vet inte riktigt. Vad sa du? Jaha. Ja. Det blir nog specksvart, ja. Det tror jag nu. Ja. Ja, vi kör med allting på. Ja. Full hell. Vad sa du igen? Nej. Det behövs inte. Vi går rakt in. Eller ja, vi går ju över plats och sen. Alltså så vanligt varv. Alltså det blir inget konstigt alls med det. Ja, det kommer nu att finnas. Det är jag säker på. Ja, är det något? Ja, men det är bra. Ja, precis. Nej, men ni ska inte vara nervösa alls. Det är... Ja, det tror jag också. Det är så mycket jag kan... Ja, det är så mycket jag kan klanta till, så det är... Ni har ingenting att röra alls. Ja. Precis. Vad sa du? Ja. Vi håller tiden, så att säga.
Alla här inne är erfarna flygare. Ja, det vi var. Jag tänkte på om vi ska muta Discord. För om ni ser problem med någonting så kan ni ju snacka på Discord. Men att vi testar och håller oss till SAS den här gången. Så kan vi se hur det går. Och känner ni att ni vill ha hjälp med CK och sådana grejer? Eller klarar ni av att knappa in allting själv? Jo, tiden och sådana grejer. Mm. Ja. 2056 som jag minns rätt. Nu. Det är den sista som startar. Blir det då? Ja. Sen hastigheten. Hej. Ja, det är väl det väl. Ja. Ja, precis. Ja. Nej, men då går vi igenom det tillsammans så vi får rätt på det. Ja, det tycker jag. Ja, då hoppar vi in. Så gör vi som vanligt. Vi tar Markström och vi startar inte än. Inte förrän jag säger till på SRS. Är det någon av er som minns om vi skulle ta de främre eller bakre målen? Vi kommer ju ta från vänster. Vi måste höger. Ju ta de bakre. Det blir bakre. Jag tyckte det var det. Så han gick igenom det. Ja, jag får undra om vi kommer att se om de är levande eller inte. Men har vi inte egen, alla hade väl sin egna range? Ja. Per division. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Okay. Då borde vi ta dem bakre då, va? Ja, det undrar jag om det blir så. Men ja, det märker vi kanske. Men det är väl logiskt. Alltså, om de är där för oss, att de tar dem fram och så inte det står och ryker och brinner. Ja. Eller? Ja, det tycker jag är lite logiskt också. Men man vet ju inte. Ja, men om inte det är så... Server var uppe här. Om inte de har tänkt på det så får väl vi ta det som är kvar. Ja, precis. Nej, det ska lycka bra. Ja. Sådär, ja. Oj, allting blev rött. 55.
Jag har inte fått upp servern. Har ni fått upp den alltså? Ja, den är uppe. Ja. Det är bara att hoppa. Ja. Jag ser den inte. Inte? Nej. Det är en sån man kan uppdatera. Ja. Kanske du har provat. Nu har jag det. Ja, här var det ljust. Ja, det var jätteljust. Men det blev nog... Behöver ingen lysbomb. Jo, det blir mörkare och mörkare. Ja, det skulle gå ner. Om vi gör som så här att vi alla ser till när vi är redo för SEK. Så kan vi gå igenom det lite snabbt på. Yes. Ja, det är ingen brådska, tror jag. Kärran ska vara laddad och klar, va? Kolla om den är. Ja, min är laddad. Ja. Det ser ut så. Ja, jag har bomben här också. Yes, baron är redo för säkerhet. Japp. Alldeles strax här. Yes, redo. Jag ska bara titta att jag har landningsbasen. Då har jag inte. Har du lagt in den också? Nej, inte än. Vi har inte börjat, tror jag, med CK. Ni kan börja med att ladda in stickan. Allihopa. Ja, då är jag med. Målpunkt är 5, va? Ja. Yes. Det gör vi först, ja. Gå till takt. In 9. Och B5. Jag ser min L står på B0. Mm. Samma här. Då gör vi som sagt. Då får jag lägga in den också. 90-21, va? 90-21, ja. Ja, det stämmer. Både på L och landning var samma. Ja, det samma. Just. Ja. Så, nu blev det rätt. Vi hade en backup. Det är Witzel. Jag kommer inte ihåg. 99.05. Tackar. Nej, 99.62 var Witzel, va? Eller har jag fel? Jag tyckte också det var 60. Har jag skrivit fel här? Jag tror det. Jag ska inte dubbelkolla. Witzel. Där har vi Witzel. Ja, 1962. Jag undrar om det var en... vad kan det vara för någonting? 99.05. Men skitsamma. Vi håller oss till Kallax. Krisade så... Vad sa vi? 99... 66. Nej, vi håller oss till 90-21 tills nu. Ja, precis. Men reservbasen? 90-60, vad var det? 90-61? Eller 2? 99-61 då? 62. 62. Ja, tackar. Ja, just det. 90-62. Mm. 99-62.
Just det. Ja. Då tar vi tiden. Tid? Mm. 20:56 på B5. Och sen tar vi, jag ska se en här, 072. 072 på B4. Mark 072 B4. Ja. Precis. Och då ska man ha takt då när man kör in farten, va? Nej, tid. Tid in. Tid fortfarande. Ja, 072. Och 072 och B4. Varför kommer det inte in någonting? 072. Har du den i inmatningsswitchen? Ja, det har jag. Inmatning. Okay. 07. Jag får inte in 7:an. Vad konstigt. Jaså? Varför blir den... Ja? Skriver man 072? Ingen no- extra 072. Mac 072. Det är... Ja. Vad konstigt. Tid in. Jag kanske 072. In. Tid. 07. Nej, den vill inte visa 072. Jag gör för fel. Men... Jag skippar sin. Du kan skippa det. Du kan skippas för du ska följa mig ändå. Ja. Det blir bra. Just nu har vi ungefär 15 minuter. Tills vi ska... Ja, 14:40. Ja. Ja. Jag har 13:13. Då har du väl inte fått in farten kanske? Ja, precis. Ja. Det där. För då måste du starta tidigare helt enkelt. Ja, just det. Bygga långsammare. Exakt. Okej, då är vi redo allihopa. Ja. Yes. Då gör vi så här. Gruppen blå 5 anmälan. Jag bör 2:10. Jag ser att SRS:en är inte igång. Okay. Vänta en sekund bara. Jag var inne och flög precis innan, men connectar jag. Så. Ska jag se här. Lite rookie-misstag, men nu ska vi se. Ja, testa. Ja, vi väntar lite grann. Ska vi se. Ja, då tar vi igen. Gruppen blå 5, anmälan. Det var 7:an. Det var 7:an som vi saknar. Ja, okej, jag hörde inte ett skit. Okej. Men jag var typ volym på radion. Okej. Kan du bara säga skit på radion så blir det bra. Hördes det eller? Nej. Nej. Men jag kanske har fel. SRS, ser ni, men om jag ska säga nu bara lite snabbt då. Jag kan skicka IP till dig. Ja, men jag har, det står ju där i tablån ju. 185, nej jag har ju fel. Okej. Okay. Jag ser den 105. Jag skickar igen någon. Ja, alltså, men jag kan inte, jag har VR headset på mig så jag det. Allt är någonting med VR. Ja. Ja, jag vet. Det är sånt, men jag vet. Ska jag byta och stänga ner fönstret för att se det du har skrivit till mig så bara kommer då hela skiten. Okej. Okay. Annat tänker jag. När jag skriver in farten i tiden, är det så att jag behöver stå på LS liksom? Ja, då hörde jag. Sju. Ja, jag hördes. Ja. Du ska stå på LS, ja. Jag ska stå på LS. Jag knappar in tid i skedesväljaren.
trycker på in och sen 072. Ja. Och sen B5. Nej, B4. B4, just det. B4. Men det är så märkligt att... Det var ingress till B-målet. Precis, 072. Ja. Det är så konstigt att sjuan inte syns liksom. Men jag... Jaha. Svinkonstigt. Men du står på LS när du gör det här. Ja. Ja. Yes. Men visst ska man se siffrorna liksom. Ja. Weapon selector. Attack. Båda spakarna uppåt. Det är förinställt, ja. Yes. Se till så att ni har lyset på instrumenten uppskruvade. Och sen när vi startar maskinerna, att ni ändrar radarn till rött filter. Mm-hmm. Vart ska vi se, har vi det då? Då håller man nere höger skift och kontroll och knappen F när man ändrar från grönt till rött. Ja, okej. Okay. Tack. Det har jag aldrig provat. Vill man kan man göra som han sa där, sätta 987 på kun helget och sen trycka standard. Ja, just det. För då slipper man sitta och skruva i luften, men visst, ja. Man inte bryr sig om det så spelar det ju ingen roll. Jag har gjort det, det har varit smart. Mm, smart. Ungefär vi... Ja, vi gör så här. Gruppen blå 5 motorstart. Så startar vi. Ja. Och jag är också klar, jag har attack och jag har lysbomb rakt fram. Perfekt. Ska se, var ska vi köra? Vi ställer där, okej. Okay. Bana 14 blir det sen, ja. Yeah. Ja. Jag kör sen till höger, förbi. Ja, precis. När vi taxar. Det blir grupp 7 som vi kommer att följa efter sen. De står längre bort där, ja. All right. Vi kan i princip följa blå grupp en liten bit och sen håller vi för sjuorna. Japp. Jaha, är det någonting man har glömt? Ja. Vad står det på er tidhållning nu? 8 minuter. Okej, okay. Jag är fortfarande fel på min. Men det är bara att haka på. Ja, det är bara att följa mig. Ja, ah, nu funkar det. Vad var det som inte funkar förut? Nu är 7:27. 7 minuter och 27 sekunder ungefär. Ja, stämmer. Ah, yes. Skönt. Ja, ah, oj, svarade jag på det ens. Fan. Jag tänkte att det var nu efter motstart, men ute i taxiljuset som signalerar det. Mm. Jag har inte kört Viggen sen i våras. Okej. Okay. Ja, det är en första flygning. Ja, så det går ju bra med tanke på det. Riktigt bra.
Ja, men verkligen. Jag var svår ringrostig. Gruppen blå 5 4 börjar texta till bana 14. Jag flygde F-16 ett tag. Nu får ni vara beredda. Nu händer grejer. Yes. Victor 42 med 4 ställer upp bana 14 på stopp. Victor 72 står före er på länken så vi startar först. Andra roten 3, 2, 1. Och Victor 42, 3, 2, 1, zon 3. Andra roten 3, 2, 1, zon 3. Victor 42 skiftar kanal 1 skiftar. Röd 8 redo. Blå 8 redo.
gruppen blå 5. Omsorg 100%. 3, 2, 1, då släpp. Andra rutan, 3, 2, 1.
Röd 1 uppdelning och långsamt höger. Uppdelning. Det är ett uppdelning. Röd 1 avstånd 35 till E6. 4 har avstånd 25. 600 meter på måltryckshöjden.
Alfa röd 1 till röd 4. Ja, röd 4 sväng till höger. Jag kommer snart att se. Då har vi avstånd 10, röd till B6. Röd 5. Ja, röd 4. Kontakt samlat från höger. Gruppen röd 5 anmäld bränsle. Det är 52 röd. 56 på röd 3. Blå 5, uppdelning. 51 på röd 5. Ja, kom. Bränsle. Ja, jag har 50. Ja, då kan vi ta lite av söder B7 kanske. Ja, just nu är vi dåligt samlade. Jag har en koll på 3. Vi har avstånd 10 till B7 senare. Ja, jag ligger 100 meter till vänster om mig. Trean ligger som nummer 4 just nu. Jag kommer runt i en lång flank hög. Eller, korrigering, i en flank höger. Röd 5, röd 5. Har du kontakt? Ja. Jag är strax bakom. Meddela när gruppen är ansluten. Formering ska vi ha? Ska vi ligga flank vänster eller höger? Ta flank vänster och sen så får vi ha femman längst till höger.
Trean ansluten. Femman ansluten. Rövet, då svänger vi lite.
gruppen röda ett anmälde bränsle 24. Julette, kanal, Adam. Bred 24 på 4. Ja, då får du släcka ner och slappa upp oss. 3 också 24. Fyra, jag packar ut här så 3 kan komma mellan. Tack. Ja, blå 1, skifta kanal Adam. Kanal Adam, skifta.
Och Kallax Victor 42 med 3 passerar in i flygplats 7 mot 50. Victor 42, kontakt. Fortsätt in över plats vänster var bana 14, 24 012. Ni har en grupp med 3 klockan 12, 3 km framför och 600 meter. Ja, det var upprättat klart in över plats. Victor 72, kort för noll landningsbar. Victor 72, klart landa. Victor! Victor 74, klart landa. Victor 74, tack. Dålig radio här. Jag kallar Victor 78, landningsklar för bara 14. Victor 77, Victor 78, klart landen. Kallax-gruppen Victor 51 kommer från sydväst. Är 17 meter ut. Önskar landen. Victor 51, klart in över plats, vänster var bara 14, Q4 1012, första kön. Victor 51. Victor 72 lämnar banan via Urban 5. Victor 74 följer. Kallats. Vad har gruppen gul Victor 78 med 4 den här banan? Victor 78 uppfattar. Kallax Victor 42 med 3 passerar plats. Victor 42, kontakt. Gruppen framför tar ett långt varv. Ja, kontakt följer då. Victor 51, landningsklar, sänga bas. Gruppen Victor 51, klart land. Landa, Victor 51. Röda stanna land. 2. 3. 4. Kallax Victor 11 med 4. Avstånd 20. Avsikt landa 14. Victor 11 fortsätt över plats. Vänster varvarna 14. 24 1012. Fortsätt över plats, Q4 1012. Victor 11, med 4. Gruppen Victor 51 på final, bana 14. Ja, Victor 51, klart landa. Kallax, vi har tappat trean, röd 3. Röd 3, avstånd 13 till Kallax. Victor 15, gör ett höger varv 360.
Viktor 15, högervarv 30. Viktor 42, final, landningsklar. Gruppen Viktor 42, klara. Ja. Gruppen Viktor 42, klara. Atlanta, Viktor 42. Och Viktor 15, fortsätt in över plats vänster varv, bana 5, bana 14. Gruppen 51 har lämnat banan. Viktor 11, final, landningsklar. Viktor 11, klart landat. Kallax, Viktor 14, svänger final, landningsklar. Viktor 14, klart landat. Viktor 18 har kontakt med Viktor 14 klockan 1. Ja, kontakt med honom. Gruppen Viktor 42 lämnat banan. Viktor 15, svänger final, landningsklar. Ja, Viktor 15, klart landat. Viktor 15.
Jahopp. Det var det. Hur var det nu? Hade vi ett haveri? Ja. Och ja. Vart han hängande i luften eller vad sa han? Ja, det var på grund av läge. Eller det hängde sig. Ja, men precis. Ja, okej. Ja. Nej, men det gick ju bra annars, antar jag. Ja, just det. Jag likte väl ganska bra. Ja. Det var bara jag som klantade till mig lite. Ja. Jag hade inte återbett det själv i alla fall, om det är någon tröst. Ja. Jag är lite osäker på... Alltså jag har ju hoppat in i sista sekunden, så man får bara hålla koll på liksom, så att man kommer ihåg när man ska bryta och så vidare. Ja. Det är ju det. Så, nu lämnar jag simulatorn här, så ska jag byta headset. Japp. Jag antar att vi kan hoppa upp i solen. Ordersalen. Vi också. Oj. Tack för hjälpen, Kane, med tornet. Ja. Är det någon som kan hjälpa mig att förbereda en tackhusan? Nej. Mitt DCS kraschade precis när jag skulle ta upp för lysfällning. Hopp. Ja, jag hoppar in i tornet istället. Kan jag skylla på det med, kanske? Det var så tråkigt. Det är bara hav under min... Fan. Nej, jag fick aldrig iväg mina. För jag flyger F4 för mycket. Bombfällarknappen är inte samma på den. På min spark. Jaha. Jag konstaterar väl att vi körde ju lite ava efter. Och det var kanske inte så bra. Vi tappade varandra lite grann där. Och det är kanske bättre att man håller sig till färdplanen. Men sen
så vi kompenserade lite på tiden då, för vi låg lite efter. Och det varit lite, men jag tror vi kom in rätt hyfsat över målet där, och det verkar som alla sköt, va, i gruppen. Ni får tillägga lite vad ni gör där. Ja, det tror jag. Ja, så. Mm. Ja, jag fick vänta lite som femma, för jag sköt ju över er nästan. Mm. Så jag sköt sent, men det gick ändå. Mm. Ja, det låg ju som släpande femma där, vilket är lite besvärligt egentligen kanske. När det är planerat för fyra eller tre flygplan där och så. Man kan ju välja det högra målet om man flyger som femma också. Det var inte jag smart nog att göra. Jag vet inte hur det kändes i gruppen där. För jag fick några sena fartkompenseringar in. Om ni följer hyfsat. Nej, det kändes bra. Det verkar som ni var med bra i alla fall. Mm. Hur var det med tiden då? Skottet kom där. Där. 2048. Nej. En sekund. Mm. Ja, det var väl allt från röd division då, om ingen vill tillägga något där. Är det blå? Ja, jag kan väl prata för blå 1 då, så får femman ta sitt. Mm. Det var Kane som strulade till det. Han behövde starta om DCS, så att vi startade 2-3 minuter för sent. Men vi jagade i fatte och flög förbi några stycken. Och sen då när vi kom in och vi skulle börja ta upp, och Hakein skulle börja ta upp, så säger han då att mitt ICS har kraschat. Och det var ju ett perfekt läge för det. Men det var ju så pass ljust att vi såg målen visuellt, alltså i det ljuset som var. Så att det var ju inte mycket till mörkerskjutning, det var ju mer skymningsskjutning i så fall. Ja, precis. Det var ju vita sarg på den där. Ja, också. Så det var inga problem liksom att hitta målen och skjuta. Vi förstörde 3 helikoptrar. Mm. Och sen flög vi hem. Gjorde lite ava på vägen hem. Och landade, och ja. Det hände inte mycket mer efter det. Jag tror Kane, du stannar ju här i luften. Det är därför som ditt kraschade. Du måste ha fart när du bygger. För det är, här stannar du. Och det är klart, då trillar man ner, va? Och precis när era lys från första gruppen tändes, så timglas. Ja. Låg på farthållning på 150 meters höjd. Eller höjdhållning. Japp. Så ser du hur det här går. Och sen kommer felmeddelandet upp. Man, nej. Ja, sen kommer ni in här fint. Hade ni 50 i tid, eller? Ja, just det. Ja, precis. Ja, det var ganska bra. Grymt. Och man kan säga, vi höll ju tiden till punkt 4. Sen blir det ju lite vobbligt där när man svänger ut. Ja, men ni var ganska bra på tiden då. Det var 15 sekunder eller något sånt här. Så ja. Det är ju rätt. Ja. Mm. Är det allt där då, säger väl? Ja, jag är bra så. Jo. Så vart har vi er då? Ska vi ta gul först här då? För det är nästa grupp. Ja. Så Winst, du kan väl berätta hur det gick? Ja. Eller har du... Det var väldigt snyggt. Så långt. Är det jag där? Det är du. Ja. Det var inte Gallo. Nej, vi är på gul 1 nu. Gallo, de kommer in senare. Ja, där sitter jag och tittar och undrar vad fan händer, det är ingenting för. Jag trycker som en galning. Och där gav jag upp. Och där kom jag på att det var fel knapp jag hade tryckt på.
För jag satt och försökte fälla bomber i en Phantom. Mm. Det är ju tre skjutknappar kan man väl säga på Phantom. Men det är ju halvtrygger, fulltrygger och så bombfällarknapp. Och det där hade tydligen etsat sig fast. Så jag lyste upp Witzel istället. Så att de såg att jag var där. Vi sköt på tid. 52, Lasse. Ja. Det är bra. Det skulle vi göra ju. Ja. Men jag har varit lite dum mot mina kollegor. Till exempel att jag ställde upp enligt tid och trängde oss före hela gänget där och skapade lite, ja, det blev lite trångt på banan. Jag skulle uttryckt mig lite bättre faktiskt om det. Sen gjorde jag ett fel till och svängde för tidigt på väg mot målet, inte av som 40 utan inom som 40. Och sen det tredje jag gjorde som inte var bra, det var att jag tog faktiskt och parkerade på närmaste parkeringsplats. Jag försvet. Annars var det bra. Du hade inte bara lyfta de punkterna, Lasse. Det var ingen som märkte något. Det var ingen som märkte det. Nej. Förutom parkeringen på slutet kanske. Ja. Vi undrar lite med den där utsvängen från blået. Det som hände typ samtidigt som vi gjorde vår. Ja, för ni ropade ju uppdelning precis efter att vi gjorde uppdelning. Ja. Men ja, vi uppmärksammade problemet och löste situationen. Så vi kom in på 52 och snyggt. Höll vi tiden där? Ja, vi var perfekt på tiden. Det var jättebra. Ja. Det var bara lamporna som inte lyste. Ja, men de löser vi Witzel sen. Men då hade vi slut på raketer. Ja. Men Sive, blir du jättearg på mig eller? Ja, herregud. Jag satt och svor och levde, vet du, så det var hemskt att höra mig. Ja, nej, men det är liksom... Vi var ju redan 2-3 minuter sena, så ett par till. Vad gjorde det? En annan sak jag reagerar på faktiskt när vi taxar ut det var att ingen använde fennumret på marken, utan det var gruppnummer hela tiden. Mm. Ja, ska vi ta blå 5 nu? Jag anmälde Victor 72. Ja, men de andra. Mm. Ja, fortsätt ni. Ja, nu tar vi Gallo. Ja, och det är Silver som kommer in som lysfällare här. Ja, vad jag vet så gjorde han ett bra jobb och slängde lysbomben på målet. Jag klantade mig lite när vi skulle göra upptagning. Det blev lite för kort. Men annars överlag så tyckte jag det gick rätt så bra. Jag tror det var Chopley, han fick datorproblem precis. Vi skulle anfalla. Jag tror det hängde sig någonting sånt. Och ja, sen stack vi hem och landade. Ja, den är ju på tid också. 56. Ja. Mm. Ja. Ja, men det är ganska bra på tid, absolut. Men du fick lite tight in där. Ni fick ganska grov vinkel in på målet. Det var där du... 56. Ja, ja. Det blev ungefär... Ja. Vad var det? 4 eller 3 kilometer från när jag tog upptagning. Okay. Det gick lite för snabbt, tyckte jag. Men. Ja, just det. Det Chapley dog i farten också, eller i luften. Ja. Det går där. Ja. Det är bra att göra det lite oftare, kanske. Men ja. Jag tror som ni sa här innan att det var ju inte kolmörkt nu. Och det är nog lättare om det är det egentligen, kanske. Då ser man ju bara sina mål. Om man säger. Jag tror vi har haft mörkare förut när vi har kört. Och så har det varit jättesvårt att se målen eftersom vi inte fick iväg lysbomberna. Ja, precis. Nu kunde man ju skjuta ändå. Så. Jag tror att jag säger det en gång till. Ja. Ja,
Ja, tanken var att det skulle vara en trevlig flygning samtidigt som vi skulle öva synken då. Så lite en avvägning där. Mm. Ja, det var väldigt trevlig flygning tycker jag. Ja, det var det. Det var det. Jag sitter och flätar. I en stubbe i skogen. Ja. Det jävla ja. Kopplet ska väl på till nästa vecka. Ja, och jag är på väg upp till FSO och ska förklara mig. Mm. Ja. Var inte det du det? Får du gå och prata med dig själv? Jag tror inte jag kan axla den uppgiften.